George, kung över djungeln, stark och populär. Möt George. Mina damer och herrar, låt mig presentera djungelns konung. Han är kvinnornas man. Nu kommer han från en djungel och hamnar i en annan. George, akta tolk! Mamma, pappa, det här är George. Så säg till alla dina vänner att de ser upp. Är det där din hund? Här kommer en smash hit. Akta trädet. Där! George, George, kung över djungeln, akta trädet där.